Det här med tältliv, tjejen. Yep. Hur funkar det? Jo. Nu har vi faktiskt sovit 3 nätter i Abisko View 2 här. Så det här är ett alldeles yppligt tillfälle för en review. Ja. Abisko View. Jag tror att det är ett fantastiskt sommartält. Jag tror att det är det ultimata sommartältet. Att man kan ha öppna upp på bägge sidor och man har det här myggnäten och det är ganska högt. En bra grej som du sa är att man kan stå på golvet i tältet och liksom stå i ståhöjd i öppningen. Så man kan stå fast stå. Ta på sig skor till exempel. Ta på sig skor till exempel. Det är bra. Det här med att ha ett innertält som bara är sån här mesh är nog fantastiskt på sommaren. Jag tycker det är kallt nu på hösten, vintern. Men jag känner ju liksom, det blåser ju här. Så här, det blåser på min rumpa. Jag måste verkligen krypa ner i alla kläder och sovsäckar jag har och vara väldigt nära elementet björn. Utan elementet björn skulle jag nog frysa ihjäl. Men det är ett superbra. Det väger inte så mycket. Det är lagom stort. Fast den är mycket mindre än Akka så känns det större. Det håller jag med om. Det får precis plats med våra 2 så här, underlägg, vilket gör att de inte åker isär. Vad tycker du då, Björn? Det är väl i stort sett, alltså jag tycker det är en väldigt smart design det här med absid på båda sidorna, vilket gör att man kan ha en väska på varsin sida. Jag älskar torkställningen i taket. Tycker jag är en jättebra grej. Jag stör mig som fan på att den där hyskan saknas. Så att jag inte kan öppna upp båda sidorna. I och för sig har vi inte gjort det en enda gång på hela den här turen. Men däremot har det varit väldigt nice att sitta. Alltså det här med att sitta på liggunderlaget. Kunna öppna upp dörren och laga mat. Och sen fortfarande ha grejerna på insidan av absiden. Och ha köket utanför. Tycker jag är otroligt praktiskt. Alltså det känns som att. Jag upplever det som att man har tänkt efter i designen. Av hur man använder tältet. Väldigt mycket. För det är sant. Dörrarna är väldigt smarta. Det är nice det här att kunna liksom öppna upp dörren och slänga bort den till sidan. Om man jämför med till exempel med Akka-tältet. Då det ramlar i ansiktet på en och man försöker lägga det över taket och så blåser det ner. Och till slut biter man i kudden och sätter det fast i de här jävla hyskorna som tar alldeles för länge. Och det tycker jag man... Likadant så dubbla ventiler... Och jag gillar ju det här att det kommer, alltså jag lägger ju ansiktet mot för att då får jag frisk luft. Ja. Så jag delar, men jag håller med dig att det är ju mycket mindre luftrörelse i ett tunneltält än det är i det här. Luften rör ju mer på sig, det känner vi. Här borta nu så blåser det ju in liksom. Okej. Okay. Det är tråkigt för dig. Ja. Och mina fötter. Men jag gillar det. Jag är väldigt förtjust. Dessutom, det går ju fruktansvärt snabbt att sätta upp. Och bara en sån här grej, eftersom det är självstagande. Så som när vi satte upp det här tältet så bara, vi lyfte på tältet. Vi satte i pinnarna och så lyfte vi och tittade under. Och bara, den där stenen ser jävligt obekväm. Och så flyttar vi tältet liksom en halv meter till vänster. Ja, det är lätt att sätta upp, det är bra. Och det har regnat på det och sådär. Det har inte blåst något. Det har blåst, men det har inte blåst något jävulst. Så att jag tror att om det skulle bli storm så skulle det nog blåsa in ganska mycket. Det blåste så pass mycket så att du vaknade. Så då får man säga att det är ganska bra blåst. Fast jag vaknade av att du snarkar också. Ja, men jag snarkar ganska högt. Fast jag borde vara van efter 5 år. Ja, men uppenbarligen. Prinsessan på ärten. Uppenbarligen. Men alltså, nej, det kanske inte är den här superstormtältet. Men... Det är liksom så här, jag tycker det är smart placering på stormrämmarna eller extra snören liksom. Och jag tror det måste blåsa riktigt jävla mycket för att det ska liksom blåsa iväg. Ja. Och sen om man tittar på liksom just hur vi blir tyngdvikter inuti och innertältet drar ner yttertältet. Alltså jag tror jag vet. Min gut feeling säger att det tål ganska mycket. Ja. Nej, det tål tror jag. Jag tror mer det är mer det där att det blåser in genom meshen och att det blåser in när man ligger och sover. Så jag tänkte. Ja, fast det är svårt att sova sig igenom när det är så här mellan 15-20 sekundmeter. Sant. Ja. Nej, men jag
fin prövotur för tältet, får man säga. Men väldigt enkelt att sätta upp och ta ner. Sörmlandsleden till våren, det blir mest. Mycket kläder. Då var det inte lite mycket mat. Nej, det är så. Och sen har vi ju lärt oss, om det är någonting vi har lärt oss av Kungleden. Alltså, när de skriver proviant i, vad heter de här guiderna. Det är, alltså, det är fucking 7-Eleven för vildmarksmänniskor. De är så välfyllda, de här. Men det finns ju mer sån här frystorkad mat här än det fanns utbudet på Nature i Stockholm. Och Naturkompaniet tillsammans ungefär. Det är ju, alltså, de är så välstockade så man blir bara så här. Men om man skulle fastna, det är ju ganska långt emellan om man fastnar på fjället, så är det ju bra att vi har med oss allt vi behöver. Ja. Och min frukost är proof. Nej, den får en stor guldstjärna. Okay.